Det har tisslats och tasslats sedan i juni. Vi har sett Justin Thomas stoppa den i bägen. Vi har sett Webb Simpson stoppa den i bägen. Rafa Cabrera Bejo, Ian Poulter. Och nu äntligen får vi presentera. Vi har testat de nyheterna som är två nya drivers från Titleist. De heter TS2 och TS3. Oscar, vad står TS för? TS står för Titleist Speed Project. Det var så det kom fram då, att den landade där. Det cirkulerar väl lite andra teorier också om att det finns ju faktiskt en driver där ute idag som heter 919, vilket hade varit den logiska trosföljden till 917 då. Det är en wish on driver. Vi låter det vara osagt om det var därför de valde att gå på ett annat spår, men det finns en story bakom TS också som vi kommer få höra lite mer om strax när vi intervjuar Ennis Myndel som är expert på Titleist i Sverige. Mm. Vi var på Frösåker och fick en custom fitting av de nya klubborna, men också en presentation om nyheterna och sådär. Men lite snabbt innan vi går dit, vad tycker du sticker ut med de här två klubborna? Ja, men det är ju några grejer som man har sett då sen de lanserades. De lever ju kvar i en 2- och 3-modell. Först nu vet vi att båda har samma storlek, men de har fortfarande lite olika egenskaper likt hur D2 och D3 positionerades tidigare. Och sen också en grej som sticker ut, det är ju att de inte längre har kvar sin active recoil channel, den här skåran som var här framme i driven, som var till för att sänka spinnen och se till att huvudet eller träffytan flexade lite mer för att ge lite högre hastighet. Så det är väl några sådana här snabba reaktioner. Jag tänker att vi går direkt till Ennis Myndel som får berätta ännu mer om nyheterna i de här två nya modellerna från Titleist. Ennis, spännande. Ny driver. TS2 och TS3. Vad står TS för? Berätta. TS står för Titleist Speed, vilket kommer då från det projektet som vår utvecklingsavdelning hade när de faktiskt skulle bygga drivern från grunden. Så att ur det så kommer då TS2 och TS3, det vill säga Titleist Speed. Fart, det har ni förmodligen alltid jagat i drivers. Vad hittar vi i TS-modellerna som skiljer sig från vad vi sett i 917, 915, 913? En helt ny design. Vi har mer teknologi i den här än vi har haft de senaste 10 åren tillsammans. Det är en helt titanium klubbhuvud och chassit kallar vi för speed chassis, och det är ju själva det chassit som gör att vi får hög ball speed, hög launch angle och lite spin, vilket ger längd. Om vi tittar närmare på chassit, vad har ni gjort med det för att få mer längd och lägre spin? Ja, det är fyra saker framförallt. Det är en extremt tunn krona där vi tar bort massa vikt uppifrån. Vi tar bort vikt genom ett mycket tunnare face. Den vikten sänker vi långt ner och långt bak i huvudet, vilket skapar då hög utgångsvinkel och lite spin. Dessutom så har vi ett face som vi maxar i det här CT-värdena för att ha så hög hastighet som möjligt på hela facet, vilket såklart skapar maximal längd. En grej som man direkt ser på TS jämfört med 917 och även 915, det är ju att den här kanalen i sulan, Active Recoil Channel, den är borta. Den var ju till för att skapa lägre spin och mer fart. Hur har ni tänkt där när det finns kvar? Active Recoil Channel var en extremt effektfull detalj på 917, och den gav precis den effekten som vi sökte med längd och spinnet var ner och hastigheten gick upp. Men med nya Speed Chassis så har vi hittat ett bättre sätt att komma åt det. Och när vi tar bort kanalen så får vi också bort 2-3 gram som vi kan flytta längre bak i klubbhuvudet också. Plus att kanalen, när vi tar bort den så får vi ett bättre ljud i drivern. Det blir lite lägre, vilket passar precis den målgruppen som vi riktar oss till. Så att om ljudet blir bättre så blir förmodligen känslan bättre också. Det där var Ennis Myndel alltså som berättade för oss om de nya klubborna. Men det är ju siffror och teknik och sånt, men vi har också testat dem ute på banan. Och våra första intryck, om vi börjar med dig Oskar, vad är dina tankar kring de här två? Jag tycker det var ganska intressant. De pratar så mycket om
om speed och fart. Att det är så hela den här driven fokuseras. Men det som stod ut för mig när jag testade dem, och framförallt då med TS2, det var hur förlåtande den var. Jag upplevde, och tittar man historiskt, så är det ju lite där Titleist har försökt positionera sin 900-serie, att den har hamnat i den här förlåtande kategorin som en väldigt snäll driver. Här berättar ju Ennis att de har flyttat tyngdpunkten så lågt och långt bak som de hittills har lyckats göra i en driver. Och det tycker jag verkligen att jag märker i TS2, att den känns riktigt, riktigt förlåtande. Alltså jag kan bara bryta in, för mig som har lite mer spridning än vad du har med drivarna, det går både vänster och höger, så var TS2 bättre för mig. Jag trivdes mycket mer med den, dels hur den adresserades, jag kände mig säker och stabil med den vid bollen, och sen så tycker jag att resultaten blev mycket bättre för mig. Men det där ska man väl säga, det säger ju Ennis och det säger ju Titleist när de pratar om den, att förhållandet D2 D3 som det har varit historiskt, det återspeglas fortfarande i TS2 och TS3. Och på touren ser man väl en lite större dragningskraft åt TS3, även om det kanske inte är riktigt lika tydligt som det har varit förut. Ska man säga någonting om TS3, så tycker jag att det är ganska tydligt att både är 460 kubikcentimeter, men jag tycker det är väldigt tydligt att den här har en annan form när du ser den. Definitivt. Och den har ju det här, det är lite uttjatat det här med liksom päronformat klubbhuvud, liksom, särskilt när man pratar om Titleist. Det är så, men, lite utnött, men det är ändå en form som är betydligt kompaktare. Även om den är 460 kubik, så är den är kompaktare. Den är inte lika utdragen. Nej, från träffytan till längst bak här på kronan. Och kanske var det just det som gjorde att jag kände mig mer osäker med TS3 jämfört med TS2, som var den större profil och gav mig mer säkerhet och en tryggare känsla. Däremot en grej som jag upptäckte som skilde mellan de här två, det var känslan. TS3 tycker jag hade ett mycket skönare ljud och en skönare känsla. Men där tror jag faktiskt att båda de här två är ett steg framåt jämfört med 917, och som vi hör dem själva berätta, så beror det ju en hel del på att de har tagit bort Active Recoil Channel, den här skåran som fanns här i sulan, och att det ger skönare vibrationer helt enkelt. Tycker att de har lyckats med sina nya drivers? Jo, men jag tycker det är väl ett bra steg. Alltså oavsett var det här namnbytet nu kom utav, så måste man ändå säga att det känns som att det presenteras någonting lite nytt, men det är fortfarande inte så pass långt ifrån den image man känner igen hos Titleist. Ja, men den Titleist trogna kommer inte bli besviken. Nej, precis. Sen är ju frågan då, kan de övertyga resten av marknaden som normalt sett kanske inte spelar med en Titleist driver och hitta in i den här? Och där är ju en grej som vi har diskuterat som man väl lite får se om det blir en barriär. Det är ju priset. För vad kostar den, Jesper? 5 och 3 kostar de, och de kommer i butik 28 september tror jag. Men just 5 och 3, ganska saftig summa, men som vi tjatar om man gör en custom fitting så kommer man hitta längd. Alltså för mig var det i alla fall väldigt enkelt att hitta längd jämfört med den driver jag spelar med nu. Men för det var det i och för sig lite annorlunda där. Ja, men det tog lite mer tid och behövdes en hel del justerande för mig att hitta upp i de bollhastigheter som jag skulle vilja se. Men det visar ju igen, alltså det visar ju lite så som det ser ut idag. Ska du köpa en ny driver, lägg tid på custom fittingen, för att annars så köper du ju grisen i säcken oavsett vilket varumärke du går på. Men som sagt, priset, det blir intressant att se. Den ska ju då konkurrera med driver som Ping G400. Den har varit med i ett år nu, men den kostar 4,5. Callaway Rogue kostar 5, så 300 kronor mindre. Och nu har man ju till och med börjat se prissänkningar på M3 M4. Så den kliver in som i princip den dyraste driven på marknaden. Det är ett intressant ställe att befinna sig på marknaden. Jag tror också att man kan tänka sig att det här är lite av en indikation att vi kanske kommer se lite högre prisnivåer
på andra sidan årsskiftet. Mm. Att det fortsätter att gå lite uppåt. Mm. Men det är klart, det är något för folk att fundera över. Testa och se vad man tycker helt enkelt, om det är värt de kronorna extra. Ja, men då försöker vi sammanfatta det här, Oskar. Två nya modeller, TS2 och TS3. Kommer till i butik 28 september. Jajamän. Prislappen är 5300 kronor. Kommer med fyra olika skaftalternativ. Vill du säga något snabbt om dem? Två stycken av dem har den här SFW-teknologin som Ennis pratade om där, som ska bidra till att motverka en högerskruv. Mm. Kan vi behöva. Eller hur? I alla fall jag. Jajamän, jag skriver också under på det. Ja, det behövs. Ja, men vad bra. Det säger vi så.